Av Tratten. Jag vill också välkomna alla barn vi har i studion. Kan ni säga hej jättehögt när jag säger tre? 1, 2, 3! Bra, det var till alla tittare som sitter där hemma. Nu hör ni vem som sitter här. Killen som sjöng här, det var Per-Erik Hallin. Och han sjöng en gammal Elvis-låt som han faktiskt spelar piano på i låten som ligger på Elvis-platta, Per-Erik. Och vi kommer att höra mycket mer av Elvis-låtar i programmet och mer av Per-Erik. Så bara sitt kvar.